Ja, det är han, flashar, det är han. Ja, du dödade han. Så, det gick ut precis när jag flashade. Alltså jag lovar, vi har träffat honom 500 gånger. Åh, nu vet han, nu vet han! Vad sa du, Acke? Va? Ja, men han är ju i mitten! Alltså han kom precis dit, vad hette han? Jag skadade tre pers. Jag skadade dem 80, men jag var nöjd alltså. Vi smoked.